Nu slår de svenska EU-parlamentarikerna tillbaka efter Donald Trumps Sverige-attack. Socialdemokraternas Marita Uvskog säger att hon blev ledsen när det i höstas stod klart att Donald Trump vunnit presidentvalet i USA och säger till Expressen citat. Han uppträder inte som om man är i psykisk balans. Det känns Uvskog hoppas att Donald Trump framöver ska bli av med en del av sin makt och säger att det är viktigt att Donald Trump får motstånd från andra politiska ledare. Moderaternas gunnar Högmark beskriver samtidigt Donald Trumps första tid i Vita huset med maktfullkomlighet som står i strid med rättsstaten och säger till expressen citat: Tyvärr säger han vad han menar och menar det han säger, och det han menar är i strid med både de värden som präglar västvärlden och fria samhällen.